Ja, vi såg sig där ute. Jag heter Sadia Hussein och jag jobbar som konstnär, konstpedagog och konstaktivist. Och jag började med att jag blev konstnär. Och den resan jag gjorde var att jag är femte barn, den yngsta. Och där någonstans så slappnade mina föräldrar av till att jag kunde göra och välja det jag ville. Men de äldsta fick ju ta lite andra traditionella yrken och så. Men just det här som jag känner med... Jag kom hit som sjuåring, jag är född i Pakistan. Mina färger påminner om det och jag får oftast den frågan var kommer ifrån. Men jag är uppvuxen här och just den här kontexten har varit väldigt viktig för mig att kunna diskutera mitt arbete. Så jag leker just med det här och också undersöker min identitet i det hela. Men just det här hur jag blir sett och hur jag ser på världen har ju varit en fråga som jag dagligen möter. För jag möter ju de här frågorna dagligen. Oskyldigt eller mer påpekande. Men det är som en duggregn. Och man har varit med om det ända sedan 7-årsåldern. Dagligen med en fråga, var kommer du ifrån? Så blir man hänvisad till en annan kontext ständigt. Och inte får vara här. Och det är en kamp som jag har fört. För att när jag var 20, jag gick på Nyckelflickskolan. Och när jag var 20 så åkte jag faktiskt till Pakistan. För jag tänkte väl, jag är väl från Pakistan då. Och gick i en konsthögskola där i 4,5 år. Upptäckte att jag inte ens är pakistansk. Och med den förvirringen och den också avslappnade sättet kom jag tillbaka. Men just att kreativiteten fick mig att se världen. Och bära med mig världen på olika sätt. Det som också ledde till att jag också valde den här banan. Ingen i min släkt jobbar med konst. Valde den här banan var faktiskt tron på mig i klassrummet, i skolan. Att jag såg mina lärare, jag såg också mina klasskamrater tycka att jag var duktig, att jag var bra på någonting, att jag kunde få rita glad sommar och god jul på tavlan. Alla de här små sakerna bygger upp den här idén om att det här är en väg för mig också på. Och det får vi inte underskatta. De här idéerna om vem som får också bli konstnär, vi pratar om konstnären i skolan. Men också vem är den här konstnären som får komma in i skolan och också inspirera nya till att träda in i de här rummen. Om vi tittar i det här rummet så är det inte så många som är rasifierade här. Och vi har ett problem i Sverige. Vi lever just nu med just svårigheten att hur vi ska kunna samexistera. Och för mig har det handlat just om att kombinera mina egna identiteter där kreativiteten har hjälpt mig att få uttrycka, att få undersöka, tycka kring att vara muslim, men vara svensk, vara konstnär och allt annat får vara komplex helt enkelt. Jag tror att min egen resa har ju lett till att jag därmed också blev konstpedagog. För när jag kom tillbaka från Pakistan så upptäckte jag att jag hade gjort en resa som var unik. Den var ganska oskyldig när jag åkte. Den var lite som en protest, en reaktion på att jag aldrig fick vara del av någonting. Jag var alltid utanför, för jag fick bli expert över ett land jag inte kände till egentligen. Men låtsades vara expert, för jag fick ju mer uppmärksamhet så. Och när jag kom tillbaka så upptäckte jag att jag hade gjort en resa som var viktig att dela med mig. Och där någonstans så blev jag också intresserad av att jobba pedagogiskt. Så jag utbildade också mig pedagogiskt, bli konstpedagog. För att kunna ha alla papper i handen, för att kunna konkurrera. Men just den här identitetsbygget också, som jag tror att vi, det här rummet fick ju mig att få undersöka, att få kunna få kombinera de här identiteterna som hjälpte mig. Och jag kände så här att det här är någonting fler behöver göra. Plus att jag orkar heller inte vara representant i alla rummen. Jag vill att det är fler, jag vill att mångfalden normaliseras så att det inte är en big deal längre. Och då börjar ju någon slags kamp till att också inspirera barn och unga i de möten och till att hitta sin egen identitet. Därmed också kritisera vad samhället vill av dig, vad ditt eget arv och så vidare. Hitta sin egen röst egentligen i den resan. Och det vi har upplevt, jag kommer bara visa några exempel på ett arbete som, ja, mitt sätt att jobba kan man säga. Men just det här, de här direktiven vi får, yttre, inre och hur de leder oss vidare. Där ser jag ju att det är väldigt svårt för vissa människor i vårt samhälle.
Och det handlar om klassfrågan. Det handlar om att alla får inte, om inte skolan som är vår mötesplats, är alla, det är obligatoriskt. Och det är demokratiskt. Om inte vi presenterar kreativitet, de är smakproverna på vad som kan göras. Om inte man får med sig dem, hur ska man kunna upptäcka att det här är en väg att gå? Hur ska man kunna ta sig vidare? Det är allt för stort ansvar att lägga på en individ att hitta sin plats i samhället. Att våga ta modet och bli en kreatör när hela samhället säger att det här är inte värt att satsa på. Så det är det vi har sett de senaste liksom, ja, under Moderaterna och under liksom det styret har vi sett hur det har reducerats, att det inte är mätbart. Och just det här hur man, att ämnet och kunskapsinhämtningen ska bli så mätbar. Ja, där. Men jag har ju, det här är evidens från mina projekt och mitt arbete i mötet när jag har jobbat väldigt mycket med barn och unga och väldigt mycket i miljöprogrammen. Där jag också jobbat med dem i offentliga rum att synliggöra dem, men också få dem att förstå att du är tagen på allvar. Det här kommer många se, inte bara du, utan många kommer se det. Och i det mötet händer ju någonting. Någon tror på mig och så vidare. Det kommer inte från middagsborden. Det är ingen som öppnar alla dörrar och säger så här, men du kan väl gå dit och vi kan väl ta oss på det museum och vi kan ju gå till den verkstaden. Utan det måste ju också skolan främja. Annars kommer vi ha de här extrema klassklyftorna. Och om vi ska bilda våra uppfattningar om varandra, där konst och kultur kommer att bidra med våra idéer, så måste vi också se över vem producerar konst och kultur i dagens samhälle och hur det påverkar oss. Och där måste ju flera berättelser få komma in och parallellt samsas. Det här är Fittja. Vi gjorde en stor moralmålning och det här är barnen från Fittjaskolan som jobbade tillsammans. Och just det här liksom, att få uttrycka och berätta om sin egen plats, bortom alla stigmatiseringar om vad den här platsen betyder, och få känna en stolthet. Och också lyfta upp de här rösterna i finrummen. Det här är ett arbete jag gjorde under en festival. 200 barn och unga trädde in i en drop-in workshop och målade, satte avtryck och det var med i vårsalongen. Och just det här att bli tagen på allvar och känna att det här är också ett rum för mig, det här är också en väg för mig att gå. Det här är en moralmålning som jag ledde med 260 boende i Husby som vi målade, som faktiskt målade tillsammans med mig. Så jag jobbar väldigt mycket med icke-professionella och presenterar det här kreativa sättet att jobba. För att upptäcka, för det kommer inte på ett naturligt sätt. Och vi behöver den här nyfikenheten. Och också andra projekt som leder till att man får testa, experimentera och leka och vara nyfiken och utforskande. Och det handlar ju om att lyfta upp de här rösterna, de här bilderna, de här människorna in i centrum. Och det handlar om barn och unga, att de upptäcker att vad kreativitet är, vad det här rummet möjliggör. Att vi på något sätt upptäcker att vi lever i en konstruerad värld. Allt vi har runt omkring oss har vi skapat. System till stol, till en penna. Och därmed kan vi skapa om. Bara den insikten, den här aha-upplevelsen är väldigt viktig att känna sig delaktig i samhället och känna att jag kan också göra någonting. Om jag är missnöjd med någonting, det är så man äggar upp en medborgare till att göra någonting. Och därför, om inte de här naturliga ingångarna finns i de gemensamma rummen som är obligatoriska, blir det väldigt svårt. Väldigt svårt att kräva det av individen att göra hela resan själv. Och eftersom det är så nolltolerans och man får inte göra vad som helst, så gjorde vi en mobilutställning. Vi gick ut och bar med oss våra porträtt för att ta plats. Men det handlar också om att ge plats. Och frågan här är också så här, att alla får plats i vårt samhälle. Där vi tycker och uttrycker oss kring, utifrån våra egna berättelser och arv och språk och allting tillförs. I stort sett så handlar ju väldigt mycket det om också att för min del har ju min egen resa lett till att jag också känner att jag kanske kan vara en inspirerande person för många andra. Man behöver ju någon att kunna känna igen sig i. Och jag får ju väldigt oskyldiga frågor, så och då kan man bli konstnär. Ja, okej. Okay. Och så hela den här processen att berätta, ta den frågan på allvar och berätta hur man kan gå tillväga. Det är ingen självklarhet att alla vet vilken väg man ska gå. Hur man bygger upp arbetsprover, vad som krävs och det är kvalitet, smak och tycke. Allt sånt här blir också
vi har ju väldigt mycket makt i de här. Och där, jag tror att konst och kultur är en viktig del i hur vi förändrar den här samhällsstämningen som vi lever i just nu. För mig tror jag att jag har inte valt att jobba med mångfaldsfrågor. Jag har ingen lust att bli någon mångfaldskonstnär. Verkligen inte, men det är hinder för mig till att vara den fria konstnären. Få kunna jobba bara öppet och utforskande fritt. Men just nu ser jag det som en kamp. Också som ett solidariskt sätt att lyfta upp de här frågorna i de här rummen. Där de behövs. För det är ingen annan som gör det. Jag jobbar väldigt mycket också med att skapa möten mellan olika grupper. Det här är ett projekt mellan Rinkebyskolan och Vasareal. Där vi målade vid Odenplan. Och gjorde en stor moralmålning tillsammans. Just det här samexistens kopplat till samskapande. Det är där någonstans vi upptäcker varandra. Och förstår. Och de naturliga möten är ju skolan en del av. Men vi kan också bidra med flera platser och skapa tredje rum på flera platser. Så jag vill ju jobba mer liksom med att skapa broar mellan olika skolor. För att senaste politiken har också lett till att vi har segregerat oss. Att vi har verkligen separerat oss från varandra. Och vad det gör med oss? Jo, våra egna röster tar över. Och våra egna demoner kring den andra tar över. Det här är från efter Husbykravallerna så gjorde ett projekt där vi målade på stenar. Den heter Lägg ner stenen. Just det här också, att hur på ett enkelt sätt kunna överföra ett budskap och prata med om kreativitet på ett enkelt sätt. Men också kunna känna att man har gjort någonting. Och tar avstånd från det här också. Och just i skolan, hur man kan gå in i klassrummen och skapa det här rummet. Jag behöver ju inte vara den här trötta pedagogen som är helt slutkörd av alla allt arbete som läggs på, utan det blir en frisk fläkt att få träda in och få skapa både liksom en avlastning för lärarna, men också för att få träffa en ny person för eleverna. Men mycket handlar ju om liksom identitetsbygge i det hela. Man upptäcker sig själv, man upptäcker också nya språk, nya läsningar, nya sätt att vara, och det utrymmet, det blir ju väldigt exklusivt. Att vara kreativ har ju blivit väldigt exklusivt nu. Och därmed liksom också är många som försvinner ur den här valmöjligheten. Har inte ens kännedom om att det här är också till för dem. Så att för mig handlar det väldigt mycket om att jobba både med egna arbeten men också kollektiva projekt. Och stärka och skapa rum och möjligheter till att förändra. Och där liksom plantera någonting. Något frö. Just det här att kreativitetsbegreppet är ganska stort egentligen. Precis som ni nämnde, man kan applicera det på hela sitt liv. Det är problemlösningar egentligen. Vi ska vara entreprenöriella, vi ska vara kreativa, vi ska vara liksom allt det där. Hör ju ihop med att vi också måste ge utrymme för kreativiteten. Den kan inte komma som en liksom från klar himmel, utan vi måste ju stödja det. Och där känner jag liksom att skolan värderar inte just det är språket, det är uttrycket, det är ämnet. Eller inte skolan i och för sig, alltså politiken egentligen. Och det är en sån förlust i flera generationer som går miste om att som kunde ta plats i det här gemensamma rummen och kan påverka. Så just det här barnmakt, det här är ett omslag till en bok, är ju det som det handlar om. Att kunna liksom se och tolka världen på flera sätt. Och kunna ta för sig också då. Och därmed också påverka andras inställningar. Jag pratar allt för mig. Det är faktiskt inspirerande. Nu ska jag först igen höra om det är någon som viftar och vill ställa någon fråga. Ja. Jag tyckte det var ett väldigt inspirerande projekt och väldigt positiv kraft i det här som du visar. Men du pratade också om problem med det här mätbara och att skolan och sånt, så sa du att det var politikerna som inte riktigt tar det här på allvar eller så. Men vad tror du, eller vad ligger lösningen? Vad ligger problemet? Är det skolan eller politiken? Eller vad skulle behövas tycker du? Skolan får ju sina direktiv. Och sina också resurser utifrån politiken. Så att det är klart att politiken stödjer en i riktningen och vägleder att det här är bra för oss. Om den inte stödjer så signalerar ju den att det här är inget värde i det. Det är inget att satsa på. Som också sipprar ner till, liksom,
till pedagogerna, till eleverna, och det är så man tar det. Alltså, bildlektionen blir ju håltimmen till slut, för ingen tar det på allvar. Jag upplever att skolan idag har det budskapet, när du kommer till skolan, att de har det, de både vill bjuda in dig, men samtidigt så har de här att det inte riktigt värt någonting. Absolut. Ja. Jag har ju fått såna här kommentarer, att de liksom, både från eleverna, de bara, ta det lugnt, du är bara bild. För att jag tar det på så stort allvar. Men också att jag har sett dem växa och ta sig själva på stort allvar. Det är den här speglingen. Jag tror att jag tror på att, men du kan föra över. Jag tar det på allvar. Det är inte en skiss som kommer försvinna någonstans, utan det här synliggör vi. Och i den processen har jag ju sett att hur det har öppnat upp. Men jag har ju mött just det här, en ganska laid back attityd kring bild och skapande, och det är så här lite flummigt. Jag tror vi är många här inne som vet hur viktigt det är att ta det på allvar just man skapar konst, men även när man leker. Så ja, men det behöver inte förneka leken för det. Och jag tror väldigt mycket att många hem och många liksom vuxna, för att barn och unga blir ju beroende av sina vuxna, att de ska öppna upp de här dörrarna. Alla har inte den möjligheten och tid. Och då därmed blir det också väldigt exklusivt och exkluderande. Tack så jättemycket.